Hej kära tittare och lyssnare. Kul att komma tillbaka och jag sitter här med våran själ, vårt hjärta, Tobbe Karlsson. Och meningen är att vi ska få lära känna Tobbe lite bättre. Det är mycket som ni inte vet om Tobbe. Tobbe, det är så här, du föddes i Västerås och sen har du uppvuxen i Kallinge, Ronneby. Ja, det stämmer bra det. Jag har uppvuxen i Kallinge alltså. Hur tidigt kom hockeyn in i ditt liv och var det självklart val att det skulle bli hockey? Ja, rätt så självklart faktiskt. För, min far har ju alltid hållit på med både ishockey, fotboll och bandy. Och sen växte jag ju upp precis jämte Järnvallen och Kockumränken som det hette på den tiden. Så min bästa lekkamrat när jag var liten, det var ju vaktmästaren på Järnvallen. Nisse hette han. Och jag fick ju tillgång till var både på fotbollsplanen och på isränken. Det var inte många som hade den fördelen kan jag säga. Var det självklart att det var just bli hockey eller kunde lika väl bli bandy för din del? Eller nej, inte bandy men däremot fotboll. Det var ju fotboll och hockey som man höll på med mest. Men kände ändå att hockey var roligare på något vis. Och sen kom jag ju med i A-laget rätt så tidigt. Så att, när jag väl kom med där då kände jag liksom att då får det vara hockey. Men jag spelade fotboll rätt så länge. Jag spelade faktiskt fotboll även när jag spelade hockey uppe i Tingsryd. Det var enormt tufft. Då hade man ju sommarträning 4-5 dagar i veckan och sen resten fotboll. Så det var ju varje dag. Men i längden går ju inte det. Och idag skulle du ju aldrig hålla. Tycker du att ishockeyn har utvecklats mycket sedan du spelade? Jo, enormt. Mycket. Enormt. Då fanns det lite mer utrymme för soloåkning och sånt. Idag finns ju inte de utrymmen, det smäller ju med en gång. Så det är en enorm skillnad på fysiken. Men däremot så just tekniken med klubba och puck, ja, den kan jag nog säga, den var väl utvecklad av mig. Och det var kanske rätt mycket på det här med spontanidrotten som var när en annan var yngre. Det var ju väldigt mycket landhockey och kvartershockey, man samlade ihop gäng och spelade, så det var väldigt mycket. Riktigt. Då får man den här teknikträningen gratis, det var ingenting som sa nu ska vi träna teknik, utan man gjorde det spontant. Ja, det räckte med två jackor så hade man ett mål. Ja, så var det faktiskt. Kan det vara till och med så bra att man var mer teknisk på den tiden? Att det var fler tekniska lirar? Det är svårt att säga, men jag vill ändå likställa att man hade bra teknik på den tiden också. Och det tror jag borde på det här just som jag pratar om, att det är mycket det här spontana. Tobbe, jag tänker på skydden också. Idag är ju alla spelare jättestora med skydd. Ja. Sen när de tar av sig så kan de se hur små ut som helst. Men när jag började gå på ishockey, har vi säger vid 70-71, då var det knappt några skydd alls, kändes det. Nej. Jag kan säga bara en sån enkel sak som byxorna. Då. Mina första byxor, det var ju bara vanliga resor. Det var ju inga höftskydd eller någonting. Och sen när fram, det var inga plattor ens. Det var bara två skumgummiskidor. Så att när man fick tacklingar och sånt, och man inga skydd vid sidorna heller. Så när man fick tacklingar, och det gjorde ju enormt ont. Och även när man fick pucka på låren. Men man klarade det med på något lustigt sätt. Man sköt ju inte lika hårt heller för den delen då, som man gör nu. Handskarna var också mindre, vet jag, om jag minns rätt. Ja, men framförallt allting var ju mycket tyngre med, va? Både skridskor och handskar och sånt var ju tyngre än vad det är idag. Däremot byxorna, de vägde ju ingenting, för det var ju som en fotbollsbyxa. Och du har ju spelat högt upp i din karriär. Kan inte du berätta lite om din karriär? Ja. För du har ju nära Elitserien eller SHL som du heter nu idag. Ja, det var ett annat seriesystem på den tiden. Det var, jag började ju min, när jag kom med i Kallinge då så spelade man ju, det var på den tiden man hade två allsvenska i Sverige. Ja, just det. Och då hette den näst högsta serien under där, den hette Division 2 på den tiden. Det var då jag debuterade 74 tror jag det var, och utomhusränk i Kallinge. Och då låg vi högst i Blekinge, om man säger Kallinge SK hette det då. Det kommer jag faktiskt ihåg. Ja. Sen bildades ju Kallinge Ronneby direkt efter det. Så jag spelade fram till jag blev 18 år. Då fick jag ju anbud från Tingsryds AIF. Och då valde jag ju
och gå dit. Och där spelade jag i 5 år. Och det är ingenting som jag ångrar idag. Där fick jag träffa många härliga personligheter och ha en jätterolig tid i hockeylivet. Och då låg ju de högre än oss på den tiden. Då låg ju de i... omläggningen kommer strax efter. Alltså, då hette den division 1. Då hade man 4 division 1-serier i Sverige. Där de två bästa lagen tror jag gick vidare till någon allsvenska eller om det var playoff. Det var så länge sedan, kom knappt ihåg det. Men och då, under de 5 åren där så kvalade vi ju i stort sett uppåt hela tiden. Men jag vet 2 av gångerna vi kvalade så blev vi utslagna av Örebro av den här så kallade miljonkedjan var ju med på den tiden. Martin Nej, Kobbe och Lundberg. Martin Karlsson, Harry Nilsson och Kobbe. Och sen hade de även på backsidan en kille som hette Nalle Johansson som var väldigt framstående. Jag vet att vi åkte ut 2 gånger mot dem. Nej, det var en jätterolig tid. Och även efter, sent därefter, sen så blev jag faktiskt ledare i Tingsryd också. Jobbade ju med deras juniorlag bland annat och sen drev jag ju en hockeyskola där uppe, sommarhockeyskola i 4 år också. Så jag har rätt så starka band till Tingsryd. Jag har starka band till 3 föreningar. Det är Kallinge, Karlskrona och Tingsryd som jag känner rätt mycket för alla 3. Hur beskriver du dig själv som spelartyp när du spelade? Vad var du för slags back? Nej, jag var inte back. Eller får jag? Jag gjorde rätt mycket mål och sen jag var nog en tjurig jäkel. Alltså jag var vinnarskalle och det är nog i allting jag tävlar. Jag vill vinna så att jag tycker nog ändå att jag hade rätt så bra inställning. Gav mig aldrig. Det är det som lever kvar än idag? Ja men lite. Man har en drivkraft liksom att man vill vinna. Och det finns inget roligare än att vinna. Och framförallt. Finns det inget som är roligare än när man kan göra det tillsammans idrott? Det ger något enormt när man kan liksom sprida den här energin och glädjen i hela gruppen. Men om du ska säga Tobbe, på det taktiska planet, har det ändrat för mycket mot när du spelade? Eller är det ungefär samma taktiska riktning? Nej, det är en enorm skillnad. Det var så mycket som, när vi spelade, det var mer pang på rödbetan kan man väl säga. Att det var mycket mer offensivt lagt och det var ju under mina senare år tror jag i slutet när jag spelade då kom ju det här med styrspel och allt det här. Det existerade ju inte alls på samma sätt. Däremot så hade man spelsystem också som hette 2-1-2 exempelvis. Sen hade man något som hette 2-2-1. Det har man nu med fast det 2-2-1 på den tiden var helt annorlunda än vad det är idag. Så att det har förändrats jättemycket. Och även powerplay och boxplay och allting sånt, det går inte att jämföra. Du som har varit med så länge, du måste ju ha en uppsjö av roliga hockeyhistorier. Skulle vi kunna få höra en eller två? Ja, men det vet ni fan om jag vågar berätta dem. Jo då. Men det är ju inte rumsrena. Ja, nej, men jag vill inte ta fram exakt händelser, men de här träningslägena vi hade med... Det tänkte jag säga, efter de var ju riktigt roliga. Vi var i Tyskland och vi var i Polen och det hände ju allt roligt där kan man säga. Så att det får man brukar säga så här, det som händer inom ett lag det håller man där. Det ska man aldrig prata utåt. Men det var oförargligt så mycket kan jag säga. Det var det. Men om du tittar tillbaka på hela din karriär, både som spelare och tränare, är det något som du skulle vilja ha ogjort eller något som du skulle vilja göra på annat sätt? Eller är du nöjd med alltihopa? Säkert. Om man skulle sätta sig ner och tänka till riktigt så är det säkert saker man ångrar. När jag tog mitt första tränarår att det kanske var 1 år för tidigt att jag gjorde det. För det året blev ju inte framgångsrikt. Jag tror vi åkte ur det året. Samtidigt så lärde man sig jättemycket av just det. För att vi fick jobba i motgång och liksom ta ny sats. Annars så... Jag måste nog säga att jag ändå haft lite flyt. Alla de här åren jag har varit med. Jag har ju på
något vis fått vara med och kvala uppåt hela tiden. I alla fall den tiden i Karlskrona. Och även i Kallinge fick jag ju kvala uppåt. Och jag har gjort det som spelare och jag har gjort det som ledare. Så att, och det finns inget som är roligare än att kvala uppåt. Hur stort skulle det vara, Tobbe, för dig om vi skulle ta klivet nu? För det finns ju ändå chansen. Det vet ju alla. Det är ju ingen hemlighet längre där vi ligger. Och om vi skulle ta klivet upp i SHL. Ja, och då får man nog nypa sig armen 10 gånger. Ja, det skulle jag tro. Ja, jag har inte ens, vågar inte ens tänka på det, men skulle det hända så är det ju enormt stort. Det är ju inte bara för personlig del man tycker det är stort, utan det är ju jättestort för hela föreningen, hela stan alltså. Hela länet kan man säga. Hela länet, alltså det är enormt. Men så långt fram tittar vi inte nu, utan vi... Man får inte bli kaxig när man håller på med det här. Nej, ödmjukhet är nummer. Det vet ju jag. Det vet ju du, ja. Tobbe, är det lika roligt? Jag vet ju, du har ju tränat ungdomar här vid i föreningen också. Ja. Är det lika roligt när det kommer fram någon ungdom här nu och vill fråga om någonting? Är det lika roligt att svara på sånt fortfarande? Ja, alltså man är lite sån som person. Jag tycker om att surra lite med... Ja, grabbar och tjejerna med faktiskt när vi kommer, att nej, hon är jag som person liksom, att jag tycker man ska bjuda lite på sig själv och skoja lite med dem och prata med dem om, ja, det ger så pass mycket och det kostar så lite. Det är underbart att ha dig i klubben, Tobbe. Jag tackar så jättemycket för denna pratstund. Tack så hemskt mycket. Tack. Sen måste jag ändå säga att din mössa är fortfarande lika fin.